Marcus Krunegård! Jo, hej kära publik. Jag tänkte jag skulle berätta då, det är ju inte riktigt sant, eller det är fullständigt sant att det är ett uruppförande på gång, men jag hade ju tänkt eftersom jag kan finska att jag skulle köra en finsk tango och göra mamma och alla andra finska mammor glada och sådär. Men så finns det här med internet och jag mejlade fel låt. Så jag blev väldigt förvånad när jag kom till repetitionen med den här fantastiska orkestern på Berwaldhallen. Och så var jag, så jag översatt de här blipplopp-synterna till staccato-fiol. Och bara, vad pratar han om? Staccato-syntar i tango. Hur som helst, det blir jättebra ändå. Dålig på vardag heter den här och det är ett uruppförande. Yeah! Hans Ek. Kan ni inte applådera för honom? Jag vet inte om någon har gjort det. Det är egentligen kvällens stjärna skulle jag säga.